Denna bild togs 1943 i Ungern. Ett gift par var ute på en promenad och mannen ville ta lite bilder på sin fru. När han framkallade bilderna fick han en chock för vad han hade fått med på bild. I bakgrunden kan man se en flicka i vit klänning utan armar. Det är även ett ben som sticker ut bakom hans fru. I februari 2017 fångades denna bild i ett stadshus i Spanien. Det ser ut som en flicka som står i mitten av hallen. En man som jobbar där sa att han kände hur luften i hans arbetsrum blev väldigt kall. När han skulle gå på toa hörde han ett konstigt ljud längst bort i korridoren. Han var rädd för att det kunde vara tjuvar som brutit sig in, så han tog upp telefonen för att ta ett foto. Han kollade på bilden men såg att ingen var där och pustade ut. Men några dagar senare kollade han på bilden igen och kunde se en liten flicka. Han visade bilden för sina kollegor och berättar vad han har varit med om. Och hans kollegor sa att de har varit med om exakt samma sak. Detta foto är taget av en kille som vaknade mitt i natten och trodde att hans syster höll på att pranka honom. Han insåg sen att det inte var hans syster som stirrade på honom genom dörren, för hon låg och sov. Flickans ansikte är blekt och hon ser även livlös ut i ansiktet. Det ser även ut som att hon bär en klänning som skulle passa mer in på 1800-talet. När pojken började skrika försvann hon. Denna bild började spridas 2014. En mamma tog en bild med sin dotter och de var ensamma hemma. Men när hon kollade på fotot blev hon i chock när hon såg att det var någon annan i rummet. Det ser ut som en ganska ung tjej som kollar direkt på kameran. Många hävdar också att det ser ut som att hon svävar. Mamman blev så rädd av bilden att hon tog dit en expert som skulle forska om deras hus. Då visade sig att man har kremerat över 100 personer på exakt denna plats. En präst skulle ta en bild i sin kyrka på altaret i England. Han sa att han var ensam i kyrkan och det var en helt vanlig dag. Men på bilden fångade han något riktigt läskigt. Många tror att bilden har blivit photoshoppad, men man har kommit fram till att den inte är det. Många säger att det ser ut som ett spöke, men jag själv tycker att det liknar någon form utav lieman. Vad tror ni att det är? Kristina och Kevin hade precis gift sig. De kunde inte vänta med att visa alla hur lyckliga de var tillsammans, så de tog en glad bild på varann och la ut på sociala medier. Det var då de insåg att de hade fått med något annat på bilden också. Det är något, eller någon, emellan dem. Vissa säger att det ser ut som ett barn. Andra säger att det ser ut som någon form utav Gollum. Än idag vet de inte vem eller vad de fick med på bild. Detta foto togs av en kvinna i England 2002. Det verkar inte vara något konstigt alls med bilden. En helt vanlig häst med en flicka som klappar den. Men självklart finns det en läskig historia bakom allt detta. Kvinnan som tog bilden satt i sin bil en bit ifrån hagen och bestämde sig för att ta några bilder. Det regnade, så hon bestämde sig för att sitta kvar i bilen när hon skulle ta bilderna. När hon senare gick igenom bilderna blev hon chockad när hon såg en blond flicka klappa en av hästarna. Kvinnan som tog bilden är 100% säker
på att det inte var någon annan i omgivningen och hon såg definitivt inte en blond flicka. Många spekulerar även att hennes hand ser väldigt konstig ut på bilden. Jag är osäker om det verkligen är hennes hand. Det kan lika gärna vara något som hästen har på sig. Men detta ställe är känt för att vara en spökstad då många har upplevt konstiga saker i detta område. Ett par jägare hade satt ut kameror i skogen för att se vilket ställe som blir bäst att jaga på. Så fort det rör sig framför kameran tar den ett kort. Detta är något de inte förväntar sig. Man vet än idag inte vad det är för något. Och det är verkligen ett stort mysterium. Vad tror ni att det är? ...2017 var det en grupp med tjejer som var ute på en möhippa i Skottland. De tog två bilder som de senare la upp på Reddit för att få en förklaring. I den andra bilden som togs bara sekunder efteråt kan man se en liten pojke till höger om dem. När de såg bilden blev de livrädda och flydde från platsen direkt. Några av tjejerna forskade lite om platsen och kunde hitta en pojke som har dött där. Han var på ett hotell i närheten av vart bilden togs med hans mamma. Han hade gått i sömnen och gått till sjön och drunknat. Ägaren på hotellet säger att man fortfarande kan känna av honom i rum 4. Och gäster som har haft i rummet hävdar att deras saker har försvunnit eller flyttat på sig. Vissa säger även att de har sett blöta fotspår på golvet och att han letar efter sin mamma på hotellet. Han har blivit känd som The Blue Boy eftersom att han var helt blå när de hittade honom i vattnet. En mamma skulle kolla på sin babymonitor för att se om hennes son sov, men fick se något ännu värre. Hon tog snabbt tag i sin telefon och tog ett kort på den hemska bilden. Bredvid hennes son kan man se ett annat barn som kollar rakt in i kameran. När bilden spreds på internet var folk väldigt skeptiska och sa att det kunde varit ett syskon som smitit in och lagt sig där. Men mamman berättar att han är det enda barnet och att det inte finns några andra barn i huset. Det fanns en annan sak som också spekulerades mycket kring detta foto. Vad är det andra barnets kropp?